best time of the year. I wish it was Christmas all year. Everyone's so cheery and nothing's ever dreary. It's the best time of the year. Hey, Walter Dudo. Hallå, hej vad heter du då? Ser du en podd då? Ja. Känner du igen då? Ja. Och jag känner igen dig. Ja. Ja. Om 10 år då får du göra skrups. Ja precis, det kommer lagom. Det är bra. Det kommer aldrig gå. Nej, du kan ju aldrig överträffa mig. Men... Nej, det går som ett jäkel. Woho! Vi tänkte köra lite bil, vill du titta? Vill du åka med? Jag kan åka bil. Får du följa med eller? Ja, vad roligt! Äventyr! Det är Dennis. Wow. Schyssta Volvo. Ja. Sitter det bra wow. Eller? Vilken stor ratt han har. Ja. Den är jättestor. Vad är det för bilmärke då? Blyg-Erik. Ah, en Volvo. Den är ju en Volvo. Du vet alla det. Går det bra? Ja. Det går långsamt framåt. Ska jag putta? Mamma, kör jag så här? Kör så? Då går det för jättefort om man kör så. Så. Jag står väldigt fort, till exempel, så här. Ja, just det. Road rage. Själv så flyger jag överallt. Fågelvägen. Det är också ganska roligt att flyga. Kan du flyga? Ja, hej. Jag kan vara passagerare. Då kan man sitta. Där är ju barn. Ja, just det. Jag får plats i handskfacket. To the best time of the year.